God kväll från en svensk rebell, eller Swedish rebell som jag kallar mig. Och jag har kommit fram till kvällens galenskap som är mitt sista inslag för dagen. Och jag börjar med Sveb-TV Nyheter där två väldigt duktiga Sverigekännare finns med i programmet, och det är Christer Bigander på Filippinerna som har Svexit-TV, och det är Ingrid Carlqvist som tillsammans med Maria Selander gör två jättebra sändningar på YouTube i veckan. Och det var nummer ett det. Sen kommer vi till nummer två som är från Samnytt. Spanien meddelar att man inte längre kommer att särbehandla de coronavirus som orsakar covid, utan istället hantera dem som andra influensavirus. Man uppmanar också resten av EU att göra detsamma. Det är dags att vi lära sig hur man lever med coronaviruset, eftersom vi lever med alla möjliga andra virus, säger premiärminister Pedro Sanchez. Så får man väl bara hoppas att denna förnuftiga röst kan nå upp till Skandinavien också. Och nummer tre är från vaken.se. Ovaccinerade i provinsen Quebec i Kanada kommer nu att få betala vad man benämner som en särskild hälsoskatt. Alla som inte fått minst en dos av covidvaccinet måste betala ett bidrag, sa provinsledaren François Legault under tisdagen enligt BBC. Ja, Kanada är ju ett land också som styrs av kommunisten Justin Trudeau, Castros oäkte son. Och nummer fyra är från Nya Tider. Blinde Jonas dömdes för hets mot folkgrupp. Familjen tvingades flytta efter hot, och hans brott var att kalla en spade för spade och drägg för drägg. Det visar bara att det är sharia-lagar som styr i Sverige. Och nummer fem, nyheter idag. Sverige. Partiledarna Annie Lööf och Per Bolund har testat positivt för covid-19. Det meddelar de på sociala medier. Båda deltog i partiledardebatten i riksdagen igår på onsdagen. Ja, det är väl dags att se att de här vaccinerna och det här viruset är ett stort jävla skämt. Och när ska den här parodin, eller pandemin parodin, upphöra? Det får vara slut på den här cirkusen snart. Och ska vi se, nummer sex är från Newsvoice. USAs vicepresident Kamala Harris säger att vaccinerade personer behöver mera vaccin, även om vaccinerna inte ger något skydd. Den käringen får till och med Annie Lööf att verka intelligent. Och det sista är från Fria Tider. Google Sverige storsatsar på att bekämpa konspirationsteorier och desinformation med hjälp av särskilda valteam inför riksdagsvalet i höst. Det meddelade Sara Övreby, Googles samhällspolitiska chef i Sverige, på Folk och Försvars rikskonferens. Så fort vi upptäcker det tar vi ner det, säger hon. Ja, de har redan förberett valfusket. Det kommer att bli ett konstigt val i höst, om det nu blir något val överhuvudtaget. Ja, det var allt vad jag hade kommit med, och så syns vi igen i, ja, det första programmet imorgon. Det blir med Christer Bigander på Svexit TV då vi kör vår frukostklubb. Så välkomna när ni vaknar och tittar på frukostklubben. Och godnatt från mig i Thailand.